Idag ska jag göra en cream makeup tutorial. Jag börjar med den här BB-creamen från L'Oréal Paris. Där ser ni. Och så ska jag ta den här borsten. Så ser det ut så här. Den kommer från Ecotools. Och en foundationborste. Ni ser att jag börjar med att dutta. Sen bara borstar jag in det. Det ska inte vara för mycket. För då blir det... Ja, vad ska man säga? Det blir liksom för mörkt, eller det beror ju på vilken hudfärg man har. Men jag har rätt så ljus hudfärg. Jag vill ju ändå att det ska bli lite mörkare. Men jag vill ju inte att det ska bli för mycket. Så jag tar ganska lite. Och det ska vara överallt. Ser ni, jag tar överallt. Nu så. Nu var det klar. Och nu ska jag börja med ögonskuggor. Jo, vi börjar med en ljusgrön. En riktigt ljusgrön. Jag tar den ljusgröna färgen över hela ögonlocket. Men det blir inte så mycket, det syns inte så mycket. Men jag trodde det skulle synas, men det gjorde den inte så bra. Men det kommer andra gröna färger sen. Ja, och nu så ska jag ta en... Så här, lite limegrön kan man säga. Den tar jag över ungefär halva ögat. Lite mer än halva. Och nu blir det mycket mer färg. Nu. Ska jag ta en i? Jag tar en sån här lite vanligt grön. Och jag tar den i änden av ögonlocket. Så. Nu tar jag den här mascaran från Isadora. Ja, varför har jag den alltid på fel håll? Det kan man undra sig. Nu tar jag den i alla fall. Ja. Det är tråkigt. Nej, men det kommer snabbt spola. Så. Och jag ser ni, jag fick i ögat så jag började typ gråta. Men det gick bra ändå. Ta bort lite som har blivit. Nu tar jag en sån här eyeliner från Cubis. En svart eyeliner. Den ser ut sådär, som jag visade. Om ni undrar varför det ser ut som jag pratar med mig själv så gör jag det. Och nu så tar jag den där. Nu var det klart. Ja, det blev fint. Ja. Men det är faktiskt inte klart än.
Vi ska ju såklart ha läppglans från Ardén Cosmetics. Ja, och nu var det klart. Hoppas ni gillar det. Jag gillar det i alla fall. Mina ögon. Mitt ansikte och min mun. Ja. Så hoppas ni gillar den här videon. Så ses vi snart.